Ja, och tänka sig, det blev fredag även den här veckan. Vi står inför stor dramatik. Det tror jag inte någon missar vid det här laget. Och det är många saker som händer, som händer parallellt. Och det blir allt fler saker som händer parallellt. Det blir allt mer händelserikt, kort sagt. Vi kan väl börja lite med Brexit idag. Äntligen kommer den inträffande, då, alltså den här dagen, den mörkaste dagen i herr Wallbergs yrkesverksamma liv. Det gläder oss särskilt, ska vi väl säga. Det här handlar om skuldunionsfrågan. Det handlar om bankhaverier. Det handlar om skatteparadis. Det handlar om amerikanska skattemyndigheter. Allt detta kommer samverka till att destabilisera den djupa staten som har använt de här omständigheterna som man nu räknar upp för att bygga upp den här hegemonin under väldigt, väldigt lång tid. Naturligtvis även det brittiska kungahuset finns inblandat i det här. Det här kan ni som vanligt fördjupa er i då på Facebook sidor och Framförallt kanske på bloggen då, karlnorberg.se eller Palantir då. Där finns det då utvecklat varje dag hur händelseförloppen ligger i förhållande till varandra. Vi har naturligtvis den stora frågan nu på agendan i världen eller i alla fall i den medialt stora frågan. Och redan där så bör man alltså som svensk dra öronen åt sig. Vi kan väl säga så här att uh, Världshälsoorganisationen, WHO, den uh, är vad den är. Och uh, jag ska läsa lite innantill. Och uh, det handlar som vanligt om metaforer och så vidare. Men den här uh, ja, vad ska jag säga, bilden som uh, WHO håller sig med, så att säga sin logotyp, den uh, har en spira i mitten med en orm på. Det tror jag de flesta har klart för sig nu. Vad är det här för någonting då? Jo, det var så här en gång. Och det här är som sagt, det knyter ihop sig precis som det alltid gör. Och Det är mycket sällan det handlar om tillfälligheter. Det handlar om symbolik allt som oftast. Hermes var i grekisk mytologi gudarnas budbärare. Han var son till Zeus och Maja. Atlas alltså. I romersk mytologi motsvaras av Mercurius. Hermes bär vanligtvis en häroldstav. Det är den här staven då med ormen runt. Och Den kallas Caduceen. Och eh, Han var klädd i en hjälmliknande hatt. Han bar en mantel och ett par bevingade sandaler, talaria. Hermes var, Hermes var talarnas, köpmännens och tjuvarnas gud. Det kanske man ska ta och komma ihåg i de här sammanhangen, varför WHO vill, väljer en sån signatur, en sån symbol. Han leder också människornas själ till underjorden efter döden. Det ska man nog inte heller glömma bort i de här sammanhangen. Med sina bevingade skor blev han också idrottsmännens, särskilt löparnas gud. Ja, vad ska man då säga om det? Man kan väl åtminstone säga så här att eh, han eh, har sin bild, eller den här staven då, naturligtvis. Den sitter på fler ställen och i fler sammanhang. Och eh, det finns lite lustigt så här att när Cadusén och hans hjälmliknande hatt återfinns på Handelshögskolan i Stockholms emblem. Kanske man ska tänka på. och För att göra ont till värre så kan vi väl tänka oss vem det var som översatte Iliaden och Odysseen till svenska. Och vad kan han ha hetat då? Jo, han hette naturligtvis Wallenberg som gjorde den första översättningen här. Är det inte fantastiskt att säga? Och då står det att läsa så här att som översättare har Wallenberg blivit ihågkommen som den första att till svenska tolka hela Iliaden Två delar då alltså. Och Odysséen. Man skulle väl kunna tänka sig att det gjordes med ett uppsåt utan att för den skull illa illasinnat lagd. Faktiskt. Ja, och det här är naturligtvis svårt att bedöma vem som gör vad i det här. Just nu. Det är naturligtvis så att Kina skulle också kunna tänkas dra nytta av det här på det sättet att det finns här en bra förspegling att här ekonomin. Till exempel underordnade former, vad som kommer att föreställa vara kaosartade former. Så det är väldigt svårt att bedöma egentligen vad det här är i grund och botten. Och ja, det finns rader av olika scenarion som vem som egentligen ställer till vad eller om någon har spelat med vad och sen spelar mot. Ja, det är så svårt att bedöma, men i alla fall. Eh, det finns så att säga arrangerande krafter bakom den här pandemin. Det kan vi vara helt för vissa då. När det då kommer till Donald Trump till exempel. För att gå någon annanstans. Passande nog då så försöker kongressen ta bort presidentens möjligheter att gå i krig utan kongressens godkännande. Och eh, det är naturligtvis en tråkig historia för Israel i så fall. Och, eh, Naturligtvis, de kan ju inte beklaga sig. Donald Trump klagar ju högljutt över det här naturligtvis, men han kommer bli tvungen att vinna valet. Och då kan han ju inte gå emot folkviljan på det sättet. Det är tyvärr tråkig historia för Israel. Israels tidningar har nu börjat förstå att risken är väl att Donald Trump älskar Israel till döds. Som han uttrycker sig idag i häret. Och ja, man skulle väl kunna säga som vi har sagt i 2000 miljoner år ungefär. Eller gånger i vart fall att eh, det ligger väl i farans riktning att det är på det viset. All den här over the top retoriken har haft ett syfte. Och det börjar nu till och med befolkningen och journalisterna i Israel begripa. I vart fall så begriper de det så öppet. Det var inte så tidigare i vart fall. När det kommer till eh, handeln med komponenter till Huawei så tycker tydligen det amerikanska handelsdepartementet att det kan vi väl börja med igen. Och lustigt, gör man, lustigt nog så gör man ju alltså det i samband med att Brexit inträder. Och eh, där har man alltså under gårdagen beslutat från engelsk sida att tilldelar tillåta Huawei inom den engelska telekominfrastrukturen infrastrukturen. Och, eh, Lustigt nog så snabbt och som ögat så uppvaktar Huawei då de australiensiska myndigheterna i frågan om telekominfrastruktur. Det gjorde man till och med innan faktiskt. Lustigt nog om man så säger. Och eh, om det nu är sådana problem med Huawei överallt och eh, det finns alternativ eller Rättare sagt, det finns inga alternativ eftersom de här alternativen måste skapas. Då måste ju vän av ordning ställa sig frågan. Vad, finns det ingen marknad för det här och inga andra telekombolag? Och häromdagen så sa väl ändå Börje Ekholm till i samband med Davos då, att eh, det fanns inga framför Ericsson i de här frågorna när det gällde 5G. Och Donald Trump uttrycktes också i saken och sa att det här var viktigt för militären. Och ja, det är ju mer och mer uppenbart vad det här handlar om. Det enda som inte uttrycks det är att Ericsson har kontrollerat då telekominfrastrukturen på i princip alla platser på jordklotet under oräkneligt tidsrum. Och eller omätbart tidsrum heter det då. Och ja, det kommer att falla in på Sverige. Och naturligtvis så är det väl så att man är väl ganska benägen från svensk sida att hoppas på den här riksrätten som går mer åt helvete än någonsin. Det är samma soppa som vanligt. Det är mer och mer lögner och det blir mer och mer löjeväckande. Helt enkelt. Det är... Ja, man kan väl säga så här att, att de här vittnesmålen förmodligen inte kommer komma upp. Det beror väl snarast på att halva gängen som skulle kallas för de vittnen ska ändå hamna i någon form av brottsutredning senare. Och om de, det är liksom inget lämpligt att ta upp de delarna som ska medverka i brottsutredningen under vittnesmålet. Va? Det är riktigt dåligt helt enkelt. Det är dåligt för brottsutredningen om inte annat att ge så att säga, den som ska åtalas eller anklagas förberedelseutrymme eller förberedelsetid. Det kan vi säga så här är hyfsat givet. Och här hemma då naturligtvis Investor Eriksson det finns märkliga händelser nu. Det finns... Ja, som sagt, det här är ju någonting som hela jorden har upptäckt nu och det är en global fråga och det är bara namnet i princip som ska upp nu. Alla förstår ju liksom att det finns en telekominfrastruktur i England. Alla förstår att det finns en i Australien också. Alla förstår att det här handlar om Five Eyes. Alla förstår att de här är Ericsson-beroende som vore de pundare liksom. Ja, det finns ingenting att be för den ändan längre. Det kommer att komma ut och det kommer att komma upp och sen kommer man komma på då att fan också, de kontrollerar visst kraftförsörjningen nästan överallt också genom ABB. Och det är klart, kontrollerar man telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i kombination, då har man ju ett hyfsat starkt förhandlingsläge gentemot nationer. Ja, eller som man säger då i frågan om England så här, att det får ju vara slut med att man kan hålla, vi kan inte riskera att hamna i ett strypgrepp på Huawei säger man. Nej, det kan man ju inte riskera men man talar inte om vad man redan befinner sig i. Det gör man inte faktiskt. Eller som den gamle strategen på SCB sa, vi får ju välja vem det är som avlyssnar oss i alla fall. oroa. men det fick vi inte välja, det var redan klart så att säga. Ja, vi fick välja att det inte skulle vara Huawei tydligen. Ja, men hur som helst. Amerikanska handelsdepartementet beslöt nu helt plötsligt att uppta, återuppta handeln med Huawei för komponent, med komponenter för amerikanska företag. Och det säger någonting också när det sker samtidigt som situationen med Brexit går igenom. Det är ingen liten fråga. Eh, lustigt nog så det här... Ja. Vad ska man säga? SD-avhoppargänget och AFS då, eller om man ska kalla det, uppsamlingshit och ingenting annat. Det är inga avhoppare, de som tycker att ja, SD inte är liksom tillräckligt skarpa i en eller annan riktning då. är väl till för det där. Men jag menar, det här är ju lika kalankad det naturligtvis. Och, och där gjorde Kasselstrand något sånt här märkligt utspel häromdagen och ja, svarade mycket, mycket märkligt. Och, för Han var liksom, ja, han liksom tyckte väl inte att en Westholm var en rätt bra pryl. Liksom. Och det här är ju naturligtvis häpnadsväckande konstigt gjort. Alltså är inte helt tappad så vet ni, det är svårt att säga vad det här är för någonting, så dumt är det ju. Men, men det är uppenbart i vart fall att systemet som sådan är skuldmättat och det går inte att göra någonting åt. Alltså, det kan inte, varken Investor eller någon kommande politiker, det har ingenting med dem det är så bara. Så är det. Ja, det finns för mycket skulder och för mycket räntebelastning på ekonomierna. Det är bara så, det gäller globalt. Och Det går inte att ändra med politik på det sättet. Och Det går framförallt inte att rädda bankernas balansräkningar där de här skulderna finns bokförda. Och betalningsoförmågan den växer. Ja, och då ser vi alla möjliga larviga utspel här. Då ska vi rädda miljön genom att skjuta alla älgar. För att rädda skogsbolagen. Ja, alltså det börjar bli bortom löjligt. I USA har man i alla fall beslutat sig för nu, där fattar de liksom att det är någonting lurt här. Och där måste man använda kontanter i New York efter ett visst givet datum nu. Man måste kunna göra det. Här har vi naturligtvis sådana här som Kent Werner och de här som håller på. Och schackrar hit och dit och försöker slå dunster i ögonen på folk. Och där har vi faktiskt en riktigt komisk situation. Där har det då... blivit, alltså såhär, Någon har framfört idén om att Eh, ja, vi ska då i det fria då svara på det här med att det inte är en mystisk judekonspiration, en religiös konspiration det här. Vi hävdar ju då liksom med ganska stark fas då att det här handlar ju om då alltså kontrollen Av strategiska naturresursflöden, ja, ekonomi och kinetisk mil militär, militär verksamhet. Då, man kan säga att den informationshanteringen är då 80 procent av det moderna kriget och där är då liksom Ja, telekominfrastrukturing, inte exakt någon obetydlig del. va? Det är en jättestor del. Ja, och De här människorna då, många vill ju hävda då att det är någon form av religiös grund till det här. Och Det är liksom helt obegripligt hur man kan vara så in i helvete naiv alltså. Så man inte begriper det här bättre. Det är jättekonstigt. Det går liksom inte att styra kraftverk med religiösa och det är liksom, eller också är det så att de här människorna faktiskt kan visa då att det finns en religiös sammansvärjning som kontrollerar de här bolagen och underrättelsetjänsterna och att de här underrättelsetjänsterna och de här, de lider, och bolagen de lider allihopa, inte av enskild, alltså, psykotisk enskild vinstmaximering utan de lyder liksom någon slags religiös högre lojalitet alltså. Det är så jävla bombdumt alltså som man tror inte det är sant. Men hur som helst, man vill alltså ha en sån Debatt då, det är naturligtvis, det vore ju jättetacksamt att få det. Det kan man ju inte säga nej till egentligen. Absolut inte. Och sen har vi ju såna här lallare som Kent Werner då, då som, ja så att säga, försöker hålla liv i de här jävla myterna och sagorna och vanföreställningarna hos folk. Men det går riktigt trögt ska jag säga nu, faktiskt. Folk börjar fatta det här. De fattar också att sådana här begrepp som Psykopat och empati, det är ju skapat med ett syfte, narcissism, det finns en grund, en språklig grund till det här. Att den här personen som det här är uppkallat efter, vad gjorde han för någonting? Hur blev det egentligen tvärtom? Är inte det konstigt? Kan det funnits ett, ett språkvårdande syfte någonstans i det här någon gång? Det är liksom... Folk måste börja tänka lite själva och fråga sig, men är det här verkligen rimligt? på det sättet. Sen kan det vara hur populärt som helst. Men man får också tänka så här, finns det i medierna så finns det i medierna av en anledning, punkt slut alltså. Ja, och som vanligt, vi får ingen hjälp i de här sammanhangen av någon Och eh, framför det här. Så vi kan ju säga så här att spridningshastigheten på klippen på Youtube och i övrigt är mycket högre än vad det någonsin har varit och vi når enormt stor mängd människor, helt enkelt. Och eh, Ja, den är alltså uppe på 30 000 nu, föreläsningen för Västerås. Så det är en hel del folk alltså som har sett det här. den. Och sen såg de andra ticka på. va? Så för all del, det var jätteglädjande att se att det blir så bra allting nu. Och hjälp till och sprid och dela den här typen av information. Så ska alla få se att vi kommer faktiskt reda det här i det här landet. Okej, okay. då säger vi så. Eh, trevlig helg förresten. Dela!